Hej och välkomna till Riks och välkomna till Sörman och Tina. Med mig Rickard Sörman. Och med mig Tina von Schinkel. Ja, vi erbjuder ett nytt programformat. Mm. Vi diskuterar och debatterar ämnen som vi tror att även ni tittare brukar diskutera ganska fritt hemma eller på jobbet. Precis. Och diskussionen ska vara ganska fri här. Mm. Förra veckan så pratade vi om No Go-zonerna. Miljonprogrammet. Miljonprogrammet. Och vi fick en del kommentarer mm. i kommentarsfältet på Youtube. Mm. Vågar Går... du läsa dem, eller? <laughs> Inte alla förstås. Inte alla. Nej. nej, men det kan vi, vi läser faktiskt. Jag läser och tittar. Och eh, En person som kallar sig själv för Sami Astor, vad mm. personen nu heter, kanske heter den, ja. ingen film med det i så fall, <här>, eh, skrev att snart är ju hela Sverige en No Go-zon. Ja, sa var... vi det i programmet? Eller? Kom in Nej, på det, det sa vi inte. Men vi, vi tangerar dagens ämne faktiskt lite kring det. det vi. Ja. Mm. vi återkommer till det. Precis. Det är tanken att de, som, de problem som finns idag som kommer delvis som är följd av invandringen lär ju knappast försvinna på två, tre dagar bara för att vi gör några insatser. och så vidare. Vad skrev de mer? då? Sen var det en person som hette Klas Lundin som skrev att Tina hon är rena rama bulldozern. Det, är Det ja. visste <laughs> jag, jag inte. Nej. Nej. Ja, är du Nej, ja. det tror jag inte att jag är. Nej, men, men, jag gillar ju fakta och siffror, och så, där, så jag tycker ja. det är lite kul. Mm. Ja, visst. Ja, men det kanske var det här att du kör klarspråk. Mm. Det var, och så skrev han också Ricka är också bra. Ricka är, ja, är också bra. Men det, är det är också bra. Dagens ämne då? Vad är det? Dagens ämne är... Ja, vad ska vi kalla det för? Ett fint ord. Demografi. Ja, Förändringen av demografin i Sverige. Det är väl den vi ska prata om idag. Exakt, och Demografi betyder då dels studiet av befolkningssammansättningen och så betyder det också bara befolkningssammansättningen. Mm. En viktig, en viktig sak att, att prata om, Verkligen. Ja, som pratas väldigt alldeles för lite om. tycker jag. Ja, Förvånansvärt lite. Ja, det har kommit upp ibland. Och Då har det blivit ett mm. liv ja. om det. De som har vågat ta upp det här. Hur gatubilden förändras, hur befolkningssammansättningen förändras. Mm. Men som du säger så pratas det ju ganska lite om det här. Ändå finns det ju faktiskt en del kunskap. Oh, ja. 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 Ja, både och, skulle jag vilja säga. Man okay. pratar ju väldigt mycket om åldern Mm. Åldern är väl, älskar ju Sverige och Statistiska, statistiska centralbyrån att titta på. Man Just gör that. de här fina mm. modellerna. och sådär. Men man pratar väldigt lite om eh, framförallt om de är utrikesfödda, eller inrikesfödda eller har utländsk mm. bakgrund. Man ändrar definitionerna lite grann. Okay. Hit och dit. Just Under that. årens lopp så har man mm. ändrat definitionen. Mm. Eh, man, idag har man ju en kategori utrikesfödd och sen har man en kategori Inrikesfödd. Kategorin utländsk bakgrund den har man ändrat på sen 2003. tror jag var. Och Hur har den ändrats? Ja, tidigare så sa man att det räckte man, att man hade en utrikesfödd förälder så Just räknades det. man som mm. utländsk bakgrund. Just Idag det. krävs det att man ska ha två utrikesfödda föräldrar mm. för att tillhöra gruppen utländsk bakgrund. Just det. Eh, vilket har gjort att den här gruppen utländsk bakgrund har ju nästan minskat ser det ut som. Men det har mm. de ju förmodligen inte då. Nej. Så idag, Jag ska bara rabbla lite siffror ja, här. innan vi det, går vi vidare. För den demografi som intresserar oss här det är ju invandringen. Ja. Det är den som liksom stöper om Sverige idag. Ja. och gör Sverige till något helt annat eventuellt än vad det har varit förut. Och Vad har du ja, för hårda fakta? här? Enligt SCB, statistiska ja. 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 Så, är det ju så att Vi är ungefär 10,4 miljoner människor. Okay. Och vi säger, SCB säger att det är ungefär 2 miljoner som är utrikesfödda och resten är mm. inrikesfödda. Men mm. sen har vi den här utländsk bakgrund. Och den är ja. alltså in, utrikesfödda med de som har två utrikesfödda föräldrar så är det ungefär 2,6–2,7 miljoner människor i och Sverige idag. i, i, i Sverige idag. Ja, Och Vi ser så. att andelen svensk svenska, om vi nu får kalla om det, mm. eller oss det, mm. äh, den blir ju mindre, mm. och andelen med utländsk bakgrund blir större. Mm. Det, det, ser vi helt, det är en trend. Absolut så, en trend. Så det stämmer väl ungefär om man säger att en fjärdedel, 25 procent av Sveriges befolkning räknas ha eh, utländs utländsk bakgrund. bakgrund ja. Och då är det även andra generationens invandrare. Absolut, absolut. Om de har två. Oh, men har man bara en inrikes förälder, då finns mm. man ju inte med i den här statistiken längre. Och det kan man ju också diskutera. Varför finns det inte med? Är det för att man tycker att de är integrerade? och klara? Mm. Det är inget problem med den gruppen, så man behöver inte ta fram den. Jag Nej, vet jag inte. Nej, det kanske är, så. är så. Mm. Eh, så. Då har vi ju dels då hur många det är, men sen så handlar det också om förändringen och hur fort den går. Den går väldigt fort. Och Du har tittat lite där med min på hundra ja. år tillbaka i tiden. Hundra år, alltså förra sekelskiftet, ja. 1900. Då hade Sverige en obetydlig invandring. Man brukar ju säga att Sverige är ett invandrarland. Och hade alltid varit ett ja, men det är ju inte sant. Nej. Det är en myt. Fullständigt en myt. Mm. Det är väl ett bra exempel på hur man tar någonting som egentligen är sant Alltså det är klart att i någon mening så kom det väl några. Till ja, ja, det kom i men det är helt irrelevant att jämföra det med dagens invandring. Ja, det kom några 100, vad, vad kan det vara? 700 valloner på 1700-talet. Ja, ja. Tyskar på medeltiden. Ja, men... Välutbildade människor som tillförde ny teknik, ny kunskap. Oh ja, oh ja. Mm. Och sen, men sen så på 1900-talet var det ungefär 0,6 procent invandring, alltså utrikesfödda. 0,6 procent. Av Sveriges befolkning? Ja, det var okay. 30 000. Okay. Så på 100 år gick man från i princip noll invandring till en miljon. tog 100 år tills man hade en miljon utrikesfödda. Eh, okay. ja. mm. Sen, när man ska upp i nästa två miljoner, som vi är idag, två mm. miljoner utrikesfödda, då tog det 20 år. Okay. Så först Så går... om 1900 till, till 2000, Aa. 100, Aa. en miljon, 2000, 2020, en miljon till. till. Okay så 2 miljoner idag. Så det gick väldigt fort de sista 20 åren. Ja. Och det är det som är intressant att belysa. tycker jag. Ja, visst. Och är det någon politiker som pratar om det här? Eh, inte direkt kanske, om demografin. Och då kan jag komma in på mitt första, min första punkt här mm. som jag tänkte ta om det här med demografi och politiker. Då. För Jag tänker så här, att vi pratar ofta om två typer av problem när vi pratar om invandring, integration och allt det här som har med demografin att göra. De flesta som på något sätt framställer sig som invandringskritiska i Sverige de kritiserar inte invandringen, utan de kritiserar resultaten av invandringen. De pratar om den bristande integrationen, de pratar om skolresultaten de pratar om gängkriminaliteten och ibland kan perspektivet vara Titta vad dåliga vi är på att ta emot invandrarna. Mm. Det är alltid vårt fel. Det är det svenska samhället som gör fel. Det är ett sätt att kritisera invandringen utan att kritisera invandringen. Mm. För, med, för att man, då pratar man bara om vad, hur vi hanterar invandringen. Men anledningen till att man pratar så lite om de demografiska förändringarna och hur fort det går, det är att det fortfarande inte är okej, okay, som Stefan Löfven brukar säga, att eh, prata om förändringen av befolkningssammansättningen mm. och, och själva invandringen, mängden av invandring och vad det gör med gatubilden, med vår förmåga att känna oss hemma i vårt eget land. Vad det gör med vår kultur, vårt språk, våra dialekter, vår hemmahörighet. Allt det här som kanske inte direkt har med kriminaliteten och skolresultaten att göra utan som handlar om vad heter folk som bor i Sverige? Vilka människor möter jag på gatan? Känner jag mig hemma här? Det är liksom en annan typ av problem. Men, men Om man tittar på siffrorna, då, så, mm. så borde man ställa sig nästa fråga som verkligen är en tabufråga. Det är att, kommer svenskarna att vara en minoritet? Mm. Och Svaret på den frågan är ja. Vi kommer att vara en minoritet. Okay. Absolut. Frågan mm. är bara när. Ja. Vi tittar till exempel på tittar har flera kommuner idag. Malmö. Botkyrka, Södertälje, ja, just det. där det är över hälften med utländsk bakgrund. Mm. Så det här, det går ju fort. Det mm. går väldigt fort. Och då börjar man ju liksom fråga... Ja. Ja, och, då handlar, och då är det alltså så att även om vi så att säga, skulle stoppa invandringen idag så kommer vi ändå, då den stora flyktinginvandringen, ändå få hamna i minoritet. Ja, ja. och då, då faller ju sådana här frågor som integration. Ja. Totalt faller. Just vi kan inte det. ens gå och prata om integration längre. Nej. För vem ska integrera? Ja. Jag ska göra jobbet? Menar jag. Det var väl det vi pratade om förra veckan. Då ska vi svenskar integreras också i det nya mångkulturella samhället. Ja. Och Då kommer vi kanske fram till en annan fråga. Men, men Nej, vi till det men sen. Jag förstår vad du menar. Ja. Ja. Alltså, hela debatten handlar ju om att man ska få in invandrare i samhället och de ska bli en del av samhället. Ja, Vilket samhälle då? Ja. Jag, jag ja. handlar ju. Och, vad, mm. och Sen får det andra konsekvenser också. som som jag är förvånad över att inte politikerna pratar om. För mm. för det här är helt fundamentalt för deras politik. fundamentalt mm. Hur ska de driva Sverige om man inte tittar på demografin? Hur ja. ser svenska befolkningen ut? Ja. Hur ska man titta på skolor mm. ska, och utbildning? Ska vi liksom göra om hela utbildningsväsendet? Vi ser ju redan mm. nu att utbildningsnivån är ju lägre på de utrikesfödda. Ja. Pisa-undersökningen det. Det är ett mm. jättestort gap mellan inrikesfödda och utrikesfödda både mm. på kunskap och på läsförståelse. Mm. Eh, och det och man tittar till exempel på språkkunskaper i Rosengård. fyra ja. mm. eh, fyraåring klarar inte språktestet. Nej. Och det är klart att det här får konsekvenser hela vägen upp. Ja. Ska vi börja stänga högskolor? Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, ja. Men ja, jag förstår. Och det, är en... det blir en generell nivå, nivåsänkning. Ja, vad är det för typ av arbete vi måste skapa mm. om vi får en befolkning som har en lägre utbildningsnivå? Ja. För att hänger man inte med i språket, mm. då, då är det klart att det blir en lägre utbildningsnivå. Det är mm. otroligt sorgliga, ja. krassa mm. fakta vi kommer här med. Om jag inte är fel ute så tror jag också att det är så att de invandrarbarn då som är sämre på svenska de blir också sämre på sina egna hemspråk efter, eftersom de inte möter det på ett naturligt sätt. Mm, mm. Så det blir en allmän så att säga, nivåsänkning mm, mm. på språknivå och därmed på den kognitiva ja, ja. nivån. Visst är det så. Och, och om man tittar redan idag på ungdomar, barn och ungdomar mm. så är det ju 38 procent av dem idag Består, består av, har utländsk bakgrund. 38 procent. Ja. Ja. Och då är det Sverige i genomsnitt? Ja, ja, men tittar man på de tre stora städerna Malmö, mm. Göteborg och Stockholm ja. så är över hälften som har utländsk bakgrund. Just det. Och Då förstår man hur fort det här kommer gå mm. innan svenskar är i minoritet. Ja. För det är ju så att även om vi stoppar invandringen eller på något sätt liksom, drar ner på den så finns väl det här att vissa invandrargrupper de föder ju fler barn? De föder absolut fler barn. Ja. Och Där finns det också siffror på SCB, och mm. huruvida utrikesfödda kvinnor föder mer barn än okay. inrikes. Mm. Men tittar man på den så ser man att den skillnaden är ganska liten. Men mm. de säger fortfarande att de föder fler barn. Ja, det gör de, ja. Men då är det också så att då pratar man om alla invandrare. Mm. Och det ska vi komma ihåg här och det är viktigt också när man pratar om BRÅ-rapporten förresten. Att nu drar vi alla invandrare över en kam här så att säga. Men både när det gäller överrepresentationen i brottslighet, arbetslöshet andra sociala problem, så är det ju vissa invandrargrupper som är kraftigt överrepresenterade eh, och som på något sätt framstår som problematiska ur många perspektiv. Mm. Så är det ju faktiskt. Och Vi ska ju säga då att när vi pratar om det här antalet utlandsfödda, så då räknar man ju också med Finnar, norrmän, danskar, mm. tyskar. Det var bra att du sa. Mm. Men det är också så att det har förändrats, invandringen. Mm. På 70-talet bestod den mest av invandring från närområden, Från finnar, ja, äh, jugoslaver... Ja, mm. Men, mm. Men Europa, det var definitivt mm. närom, hyfsat ja. nära. Ja, I har vi en helt annan typ av invandring. Ja. Den är ju framförallt från MENA-länder, ja, Mellanöstern och Nordafrika. Ja, just och då, då är det en helt annan utbildningsnivå mm. och framförallt en helt annan kulturell nivå, ja, ja. eller nivå vill jag säga, en helt annan kultur, mm. definitivt. Mm. De har förmodligen en helt annan norm, normuppfattning, ja, visst. en annan Sorry. rättsuppfattning. Ja, Klantänkandet. Ja. Mm. Det är stora konsekvenser av den här typen av invandring som politikerna inte lyfter, mm. på lång sikt ja. framför allt. Mm. Men notera här nu att vi hamnar ganska snart här på en gång i en debatt om konsekvenserna av invandringen. Mm. Eh, skolresultat, utbildningsnivå, kriminalitet och så vidare. Men det finns det här som jag sa förut, den här skillnaden som vi måste våga göra mellan de här negativa konsekvenserna och eh, liksom demografin i sig. Eh, och Det är klart att man någon mening kommer alltid in på konsekvenserna. Vad jag vill komma åt, det är det att om vi på något sätt upplever att det här är en utveckling som vi inte vill se så handlar det inte bara om en ökad brottslighet, närvaro av islamism och så vidare utan det handlar också om oss. Mm. Det handlar om vår rätt att känna oss hemma i vårt eget land. Mm. Eh, och eh, Som många brukar säga och som vi också har pratat om. Det är en rättighet som vi aldrig skulle förneka någon annan. Nej, Nej. det är jättebra att du tar upp. För ja. att, till exempel Socialdemokraterna Då mm. man ju enormt mycket för nationalismen i Pal Palestina till exempel. Ja, Palestinierna det. ska ha sitt land. Ja, Västsahara likadant. Ja. Befolkningen där måste ha sitt land. Mm. Men när vi pratar om att men, Hallå, Sverige, ska det inte vara svenskt? Ja, ja, då är det aja baja. Då året år, färdigt. År. Ja, nej. Och jag tror också att när de här... För några år sedan så skrev journalisten Kajsa Dovstad, om jag inte minns fel en artikel om det här med Jimmy moment alltså mm. Moment. Jimmy moment. moment mm. naturligtvis. Mm. Alltså att man plötsligt ser det här närvaron av människor med en annan bakgrund. Mm. Och hur man liksom, sen så kanske man förnekar, nej, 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 nej. men man blir på något sätt illa berörd. Och Det här handlar om tror jag, vårt behov av att känna oss hemma. Mm. Och Då handlar det faktiskt till viss del om vilka människor möter jag på gatan. Hur ser skyltarna ut? Vad säljer man för mat i affärerna? Vilka traditioner, vilka språk talas? Känner jag en, en samhörighet med de andra människorna som bor här? Men Varför finns den förståelsen and, hos andra i andra länder? Varför har vänstern sån förståelse precis för det du för, för säger? Andra. Ah. Ja. Men inte när det gäller oss. Kan du förklara det? Det tror jag är alltså. en av de viktigaste frågorna som, mm. som finns när det gäller invandringsdebatten. Någonstans tror jag att det handlar om en känsla av överlägsenhet. De där stackars små människorna som bor i Palestina och Afghanistan. Det är viktigt att de får ha sina kulturer mm. och det är ju så fint att de har sina kulturer. Och jag håller med. Visst, kör på med era kulturer. Mm. Men vi, vi klarar oss ju utan det där, för vi står ju över allt det där. Vi, vår kultur överlever ju allting. Och Alla vill ju egentligen bli svenskar. För Vi är ju bäst av alla. Ja, men de tror jag att de blir svenskar när de kommer hit. Ja. Ja. Det är väl klart att de vill titta på Allsång på Skansen. Mm. <laughs> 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 Och äta semlar. Uh -huh. ja, Men nå Där någonstans måste det ligga. Uh -huh. En slags känsla av överlägsenhet. Vi behöver inte liksom ta hand om vår kultur. Eller också så tänker man jo, men det gör vi. Väl. Det är väl inget problem. Mm. Jo, men liksom, om det inte bor en majoritet svenskar i Sverige då kommer det inte finnas ett intresse. Men tror du de är medvetna om det här, att det sker en enormt stor demografisk förändring? Tror du de är är medvetna om det här? Där det ju nästa... Vilka bra frågor du ställer. Ja, jag är tid. själv nyfiken! Framför så har jag inte några bra svar heller, Nej. men jag, jag svamlar lite. Eller? Jag sa igår här på riksdagsinslag inslag att socialdemokratin är vår tids stora mysterium. Alltså, hur tänker de här människorna? Det var inte det tidigare? Nej. Nej. Men nu börjar vi sätta stora frågetecken. Igen. Ja, just. Mm. Jag, menar, jag såg ju Stefan Löfven Men... stå och svamla på presskonferensen efter bombexplosionen i Göteborg. Och jag menar Om de här frågorna skulle ställas... Han skulle ju inte svara på dem. Han skulle bara på något sätt vifta undan dem. Men om han verkligen ställdes, mm. alltså, vad ska han svara? Men är det med... Tror du att de är medvetna? Ja, alltså jag kan inte svara på det. Någonstans så finns det väl en medvetenhet. Hos vissa människor finns det en vilja att förändra. Hos många tror jag att man bara blundar och låtsas som ingenting. Mm -mm. Och hoppas på det bästa. Och tror att det här är ju Sverige, allt ordnar sig. Jag, tror, jag tror, om du frågar mig, ja, jag, frågar dig nu. jag tror att det finns en viss medvetenhet. Absolut. Ja. Um, de har ju du, bara titta på deras politik. Nu mm. tänker jag mest på Socialdemokraterna. Yeah. Deras politik, de har ju släppt det här med arbetarpolitik. Det, det förekommer ju nästan inte. man prat, pratas nästan ingenting om det. Ja, ibland så. skickar man in så här, ja alla ska jobba. Mm. gör man ju ibland. Liksom. Nu ja. ska alla flytta alla till Norrland. Har, alla har rätt till ett Ja, Nu ska alla flytta till Norrland för ja, där jag. finns det ju batterifabriker. Jag gör, jag gör upp ja. med alla liksom. mm. Så det kommer ibland sådär stötvis. Ja. Men om man tittar på helheten i deras politik de senaste tio åren kanske. Mm. Då är det, Betydligt mer det här med mångfald och mångkultur. Mm. Allas lika värde. Ja, allas lika värde liksom, mm. Helt andra punkter och, och mm. saker. Det är, det är ingen sakpolitik i mina ögon. i alla fall. Nej. Hur kom vi in på det? Jo, Jag frågade om de var medvetna ja, det. Ja, om den demografiska förändringen. Att... Ja, sen ser så, så, så de ju som det är, det är absolut positivt för deras del, ur uh, röstsiffror. Ja. Invandrar tenderar att rösta rödgrönt, mm. absolut. Ja, vissa, Och Det hade varit lite kul att se om de började rösta blått eller gulblått. Ja. Vad det hänt då? Då kanske det blir ett annat liv i luckan. Man ja. kanske har sagt nej vi kanske inte ska ha någon invandring längre. Vi är inte alls det här. Jag tror man har sett vissa tendenser i vissa områden. Om det kommer en kandidat med somalisk bakgrund, till exempel. då röstar liksom somalierna i det i närområdet på den kandidaten. Oavsett partifärg? Ja, ungefär. Mm, mm. För att Då tänker man att du är en person som representerar oss. Mm. Sen finns det ett motargument mot det där som du sa. Alltså det ligger mycket i det. Tittar man på röststaplarna, valresultaten ja. från förorterna så är det ju rött. Men det är också så att de har förlorat många svenska arbetarröster, på det, Socialdemokraterna. Så att om det är bara det som ligger bakom, då har de också liksom förlorat någonting på det. Ja, Men de har ju släppt det. Har ha, nu kommer vi lite ifrån ämnet ja, men här. Men, ja, ja, ja. Ja, men, men, jag förstår vad du menar. Ja. Eh, jag vill ta en sak till, ja. eh, om det här med demografi och om kritiken mot oss som pratar om demografi. Det har ju varit så här att om någon säger att alltså, det här med demografi måste vi våga prata om. Man måste våga prata om att vi ska känna oss hemma. och, sådär. och Att Det kanske är lite läskigt att det är så många människor på stan som jag inte känner igen. Rasist! Mm. Titta, de är rasister. Mm. De är riktiga rasister, mm. det har man fått höra. Mm. Problemet här är att man aldrig kommer ifrån det här med allt eller inget. Men någonstans så handlar ju det här om proportioner, mm. andelar. Jag menar, Vi kan väl tänka oss att vi hade haft, vad sa vi nu, en fjärdedel med utländsk bakgrund har vi idag. Hade vi haft en tiondel så hade det varit en helt annan situation. Eh, och, så att det, det du hade ju rätt kul jämförelse med att föda barn. Ja, just det. Äh, precis. det, alltså, det betyder ju inte att Bara för att man är emot att man ska ha mer av någonting så hatar man det. Det är ju så här i livet att har man den stora glädjen att ha fått barn eh, så har man fått då kanske två, ett, två, tre, fyra barn. Då kanske man känner att nu, nu räcker det. Ja, ja. Det här var underbart. Jag älskar barn. Jag älskar mina barn. Men det räcker. Mm. Det är ju samma sak med invandrare. Du hatar ju inte barn för det. Nej, det, du ska precis, säga. det Jag missar poängen. Jag hatar inte barn för nej, det. Nej, tvärtom. Det, är ju det här som vi måste kunna diskutera. Det är det bra med salt om man gör, i maten om man steker kött? Mm. Ja, visst. Jättegott. Salta tio saltkar, annars är du saltrasist. Alltså, Det handlar ju om... vill andel. vi inte bli. Nej. Det handlar om andelar och proportioner och rimlighet. Mm. mm. Det är klart att vi hade kunnat ha en rimlig invandring men att vi kan ju inte ha en situation där vi svenskar inte längre känner oss hemma Usch. och där det längre inte finns ett svenskt samhälle att assimileras till. Men skälet till att de kommer fram i rasistklubban, det är mm. ju för att bara få det att hålla tyst. Ja, det finns ju de har ju inga andra argument. Nej, men jag tror också ja. Det stämmer. Mm. Jag tror också att de inte har tänkt så långt. Utan de lever i en absolut idealism. Alla former av motstånd mot invandring är det nya onda, det är det här förbjudna. Det ska bort. En del lever i den... För, ja, och sen, den. Tror, sen tror de att de sitter på sanningen. Mm. Det, det är ju så konstigt. Ja, det är kunskap. Ja. Men de tror att de sitter på sanningen. och ja. Allt annat som inte är sant, enligt deras sätt att se på det, mm. det bara klubbas bort. Ja, de vill inte ens prata om det. Nej. Det där ser man från många akademiker. Alltså, de pratar så mycket om forskning och verifierad kunskap och, och så vidare. alla är så lika. Och alla är så lika. Jag anser att Sverige, många av Sveriges akademiker har under de senaste 20 åren skämt ut sig fullständigt. Verkligen. Ja. Verkligen. Och många journalister. journalister och ja, hela journalistkåren ja. kan skämmas. Det är några få som kan sträcka på sig. Verkligen. De har inte gjort sitt jobb. Ja. Och det här med demografin har de inte heller lyft. Nej. Så... Gå hem och gör lite jobb och gå in på SCBs hemsida och läs på. Ja, och och ring till SCB och fråga varför det saknas vissa kurvor, för det gör det numera. Mm. Och så kan vi säga att det finns en del journalister i alternativmedia som har lyft de här Absolut. frågorna. Det ska mm, sägas. Mm. Och De är hjältar mm. som har gått före och lyft de här svåra frågorna. Ja, Rickard. Har vi något mer att säga om det här? Eller? Nej, jag tror inte det. Nej? Då ska... Vi återkommer säkert till ämnet. Ja, vi inväntar kommentarerna i kommentarsfältet. Alltså. Men var lite snälla ja, Snälla och konstruktiva kommentarer. <laughs> ja. Och varför inte bra förslag på åtgärder? Bra, gärna. Det vill vi gärna ha. Förslag på vad vi ska prata om också. Ja, det också. Mm. Förslag på åtgärder och problemen. Mm. Förslag på ämnen vi kan prata om. Mm. Så återkommer vi om en vecka. Det gör vi. Mm. Tack och hej. och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.